Som vet hur gammal jag är. Kan ni visa? Jag är 44. Det har jag säkert talat om tidigare. Men jag är ju född 1980. Och jag vet inte hur många unga som tittar på mig ens en gång. Men det verkar som många har varit i alla fall när jag kollar på statistiken. Men när jag växte upp, i alla fall på 80-talet, så fanns det bara två tv-kanaler. Ettan och tvåa. Och vi hade en tjock tv som stod på en ställning. Och i radhuset där jag bodde så var vardagsrummet inte snyggt i huvud taget. Väggarna var gröna sjögrästapeter. Soffgruppen bestod av trämöbler med brunrandiga tjocka dynor. Och på en stor matta framför tvn så var en stor gul och röd eller orange matta. Det liknade typ ryamattan och slagen och sådär. Och sen längs med sista väggen in mot grannen så var det stor vitrinskåpsdel som tog upp nästan hela väggen. Och sen längst in i hörnan så stod ett litet bord med någon lampa på. Där hade vi även julgranen under julen då. Så det så gott det talet ut i vardagsrummet hos oss. Och när jag var liten, det som jag tittade på liksom på just barnprogram, det var ju sådana som våra barn idag skulle tycka var görfånigt. Jag har ju tittat lite själv på sånt som man tittar på en liten. Man tycker liksom, hur kunde jag titta på det? Som Beppes godnattstund. Det går inte att titta på för mig idag. Det är alldeles för löjligt. Även om jag älskar denna sigiske. Färdig! Och jag tittade även på Nisse och Klara, Lillstrumpa och syster Yster, Tummen tror jag gick även. Jag vet att Spöket Lapan gick, men jag var inte så inne i det. Och sen älskade jag när det kom Linus på linjen på tvåan efter typ anslagstavlan. Men det stod ju aldrig i liksom, man ska säga tv-tablån, att det skulle komma, för det var typ som en utfyllnad. Skitkul gubbe, satt en bild där sen. Så det, och sen tittar man ju såklart på Björnes magasin, men då skulle det vara med Jörgen Lans. För efter de bytte gubbe i den där dräkten så var det nej, skit. Ja, så gillar man ju typ så här, de lekaprogram och sånt där som fanns då. Jag minns inga direkt från 80-talet, för jag tror jag blandade ihop 80- och 90-talet där. Men, ja såklart, Gäster med gester gick ju då, det tycker jag. Det kan jag se fortfarande, det är jättekul. Men jag vill se de gamla, men det går bara att se typ två avsnitt. Så jag tycker SVT Öppet arkiv borde faktiskt ta in massa av de här gamla grejerna som fanns. För det var mycket roligare förr. TV nu, det är ju helt... varför har man sådana program? Det har spårat ur totalt. Det var mycket roligare förr. Och framförallt i första delen på 90-talet var det också massvis med saker som var roliga att se. Det fanns ju såklart vissa på SVT också. Som... kommer inte ihåg när de här kommer, men Krysch. Och det var jag och min klass på inspelning på en gång. Och sen det kommer mera. Också bra. Lackkort ligger med Härenstam. Jag vet inte hur många som kommer ihåg den ens.
Annars är ju Magnus Härenstam mest känns för fem myror, fler än fyra elefanter och kronofogden i Göta kanal. Det kom en massa andra roliga program. När trean, fyran och femman började dyka upp då. På rymmen på fyran. Alla minst typ Jalla Heavy. De mest kända därifrån. Sen var det ju jakten på den röda rubinen. 24 karat. En som jag verkligen saknar att man inte kan se något avsnitt på nu. Jag har haft att inspela på VHS. Föregången till DVD. Om ni minns ens vad. Men det borde ni veta i alla fall vad det är för någonting. Och det är Livet är en fest. Där ett antal komiker får man väl säga. Det var ju Claes Ljungmark och Karia Libom och några till som inte jag kommer ihåg. Som tog en helt vanlig familj i Sverige och gjorde en sketch om deras familj. Och den jag hade inspelat var om jämtländsk familj. Så den serien önskar jag verkligen att jag kunde få se någonstans. I alla fall nu när jag behöver all uppmuntran som finns. Sen tyckte jag det var jättetråkigt att SVT har tagit bort vissa roliga teatrar från Öppet arkiv. För jag älskade att se Oj då en till. Men den försvann och den även borttagen från YouTube. Så att den kan jag inte se någonstans. Men är det någon som har den så var de gärna skicka den till mig. Och sen ändå kan vi titta på Kut och kör. Den är kul. Så man märker verkligen att Ulf Brunberg och Björn Gustafsson har gjort mycket mer än bara Jönssonligan. Och sen är det många av de här tokiga idéer med Kär och galen, Vem tar vem och vad de nu heter allihopa. Så nu har blivit typ Temptation Island eller Paradise Hotel eller något annat uruselt koncept. Jag tycker bara sådana program är urbotat dumma. Det enda som jag tycker är lite kul ändå, men inte så känt tror jag, men det är gjort en geek. Där de sätter in tjejer som är skönheter som är, ja, och sen totalt nördar. Som ofta ser ut som nördar brukar göra. Glasögon och konstiga hårfrisyrer och allt möjligt. Men många av dem blir ju ihop. Till och med. Så att det tycker jag är bra. Alltså man måste öppna folks ögon. På det viset. Man kan inte bara dra alla över en kam. Vilket väldigt många gör tyvärr. Så att jag saknar verkligen många tv-program. Framförallt från första halvan av 90-talet. För att tv var mycket roligare då. Man hade mycket mer att se fram emot. Nu har man väldigt sällan några som man ser fram emot. Just nu. Det enda jag har följt är Frusna vägar, Mästarnas mästare och Superstars. Inga, alltså det är bra program men det är inte alls som de leka program och sådana här roliga program som fanns på 90-talet. Det var verkligen mycket roligare för framförallt första halvan när både 3, 4 och 5 kom på 90-talet. Och då började även femman med stå upp tror jag som man tittade på. För att SVT hade ju slängd i brunnen och sen hade femman tror jag någon stå upp bara. Så att de tittade ju på eftersom stå upp är ändå en grej tror jag som ändå har hjälpt mig genom livet. Bara få tankarna på annat. Vilket jag känns som jag nu stup i kvarten behöver ha. Men i alla fall, så att jag saknar mycket av dem där. Alltså jag är inte mycket för de här
Jag gillar ju de här komediserierna, Svensson och Svensson, Pappas flicka och sådana. Men även om jag vet att jag satt och tittade på Rederiet, Falcon Crest och Dallas med mamma och pappa, så var det ju inte någonting som jag tyckte om. Det var bara att det var det vi tittade på när vi satt och fika. Då får man ju bara, då hade man ju ingen egen talan precis. Satt man sig sen. Oftast var det så att vi satt och fika och det där gick ju vid 8-9 på kvällen, så efter det så skulle man ändå gå och lägga sig. Man skulle upp till skolan dagen efter. För det mesta. Så att det var ju så jag växte upp. Så var det. Och idag skulle jag klarar inte av att se dem där, för jag tycker alla de där är urbotat tråkiga. Så det är väldigt svårt för mig att hitta någonting. Jag är ju mer, har ju ändrat det man kan kalla det för stil, men ändrat mer på innehåll, vad jag tycker om att se på. Som är totalt typ motsatsen till vad man såg på förr, men det fanns inga sådana program förr heller. Jag tittade ju på Det Okända, det vet jag, även mamma började titta på sen. Det var ju första som jag hade med det övernaturliga att göra. Så det tittade jag om, men nu tittar jag på ännu mer med spökjägare och även stormjägare. Jag har för tornados, jag är livrädd för tornados, men jag tycker ändå det är intressant. Och kanske det beror, förstår att en av mina favoritfilmer är Twister. För det kändes ändå att, även om det var en film, så kändes det nästan lite verklighetsbaserat, för det är ungefär så de jobbar. Men jag skulle ju frivilligt inte åka in en massa tornados. Och jag vill inte bli drabbad av någon, men ett spännande fenomen. Och jag gillar så här konstiga väderfenomen också som jag tittar på och så. När det kommer undertryck som typ sprutar upp vatten under brunnslock som bara flyger iväg typ. Eller om den studsar på vattnet, jag kommer inte ihåg om det var tecknat eller om det var verklighet. Men, och sådana grejer. Men nej, jag saknar verkligen tv-kanalernas innehåll från, vad ska jag säga, mitten på 80 till mitten på 90-talet. Det saknar jag, för det var så mycket tv. Alltså ibland kan jag till och med vilja titta tillbaka på typ Lyckohjulet som gick på trean. Bara för att det var lite spännande om man själv försökte komma på vad det var för ord och sådär. Så att, nej, jag tycker det var mycket roligare förr på tv. Nu finns det tusentals kanaler. Men inte hittar man någonting att se på. Jag kan ofta sitta liksom när jag vill försöka pyssla eller någonting. Så vill jag oftast lyssna på någonting som jag ibland kan kika upp på. Så jag har oftast YouTube i bakgrunden. Men där finns det inte heller tillräckligt med material hela tiden. Och jag har många olika streamingtjänster, men ändå finns det ingenting att se. Inte ens att lyssna på. Och lyssna på musik. Nej, alltså jag har aldrig varit en sån här riktig musiktjej. Aldrig. Alltså du kan inte fråga mig, vad har du för musiksmak? För jag har ingen. Alltså jag gillar låtar här och var. Men jag har ingen speciell genre. Barnens pappa gillar trance till exempel. Vissa låtar tycker jag är bra. Men andra är bara, nej, det här är typ bara oväsen. I mina öron är det det. Jag säger inte att musiken är dålig, bara att det inte är musiken för mig. Jag gillar vissa barnlåtar fortfarande. Det enda som jag tror att jag inte tål är opera, metal och liknande sådana. Det är ingenting för mig, för det är bara gap och skrik. Så det, alltså,
det är svårt. Det är inte lätt. Så det skulle uppskattas om man kunde hitta åtminstone mer av det som gick på tv på 90-talet som var kul. Alltså det var mer lek, mer roligare program. Jag förstår att man inte kan göra på rymmen nu för det finns inga telefonkiosker. Men man kanske kan hitta på något annat eller något liknande eller börja visa den igen. Alltså jag är sjukpensionär, jag har inte råd att köpa en massa streamingtjänster. Jag har 2 nu tror jag. Som jag kan, liksom det jag får ha. Och sen har barnens pappa en just nu. Så att om ni vet någonstans där jag kan titta på såna här gamla som inte är alltså typ TV4 Play eller SVT Play eller ja, Pluto har ju ingenting sånt. Men någonstans där jag kan få se såna här gamla, jag har kollat YouTube, det finns inte. Och jag har inte råd att köpa några fler streamingtjänster heller så jag kan inte söka på. Så att jag skulle gärna vilja veta liksom fler ställen man ska kanske hitta sakerna på. Eller har ni dem på VHS och kan bränna ut dem på DVD så mejla mig på den här adressen. Så kan ni få skicka det till mig så får jag någonting. Så jag har ingen VHS-spelare men jag har en DVD-spelare. Så att kan ni få ut dem på DVD åt mig så vore jag väldigt tacksam. För jag behöver all uppmuntran som jag kan få nu i kampen mot att få tillbaka mina barn från socialen. Jag ska bara nämna det också att barnen far illa av behandlingen just för att socialen inte har några kunskaper av NPF-diagnoser, alltså typ autism. Vilket mina barn har, bara att de inte har fått det på papper. Men de som har träffat barnen som har lite kunskap, de säger direkt att de har det mer eller mindre grad. Alltså, sonen vet vi att han har det, men han ska ju genomgå en utredning på habilitering. Men han har ju knappt börjat förrän han stals. För jag säger att de stals för att de kan helt enkelt inte göra sitt jobb. Men jag hoppas att en lite annorlunda video bryter av alla hål. Så jag kan inte göra hål hela tiden. Jag måste komma på något annat. Jag har sett att det är många som önskar olika hobby. Och jag försöker. Men det är inte lätt. Jag har en begäran om att jag ska göra en video hur jag gör mina ginsrosor, men nu är det brist på gins för mig. Så att har du några gins du vill skänka bort så skicka ett mail så kan du få en adress och skicka dem till. Det spelar ingen roll om de har fläckar eller hål, jag klipper bara runt dem i så fall. Och min önskan är att få annat än blått. För blått är så lätt att hitta ändå på second hand, men jag vill hitta andra färger. Som gul, röd, rosa, vitt, speciellt vitt. Och så vidare. Så att, ja, men någon som vill stötta mig i det där så jag kan göra en video på den så uppskattar jag det. Men jag hoppas ni... Kanske ni som är kanske i min ålder minns lite av de här programmen som jag har nämnt i alla fall. Och ni kanske kommer på fler program som jag inte har nämnt. Som jag totalt glömt bort eftersom det fanns väldigt mycket då. Men som man inte minns nu. Så syns vi i nästa video. Hej då!